Varmt välkomna till Kökets middag. Idag tänkte jag bjuda på lite torsk. Så jag kommer baka lätt i ugnen, men det är bara lite salt, peppar, lite olivolja. Jag kommer göra en örtmajonnäs. Jag kommer berätta exakt hur man ska göra för att få den så otroligt grön och bra som möjligt. Och till det här sen ska jag smörslunga, purjolök, vända i potatis, persilja, citron. Det kommer bli en fantastisk middag. Och kommer faktiskt börja med örtoljan. För att göra majonnäs behöver man ju olja. Jag har vanlig matolja här, rapsolja, solrosolja. Spelar ingen roll, den ska inte smaka någonting. Jag kommer mixa det med persilja, dill, spenat så den blir riktigt grön och riktigt varm. Det är viktigt. Runt 70 grader brukar man säga. För då släpper klorofyllet, då släpper den gröna färgen och då blir det en grönare olja helt enkelt. Och nu faktiskt så kommer jag faktiskt på att jag har ju purjolök här som jag ska smörslunga. Så jag tänkte jag drar med en liten del av det här gröna också. Då får man lite god löksmak och ger också väldigt bra färg. Ja, oljan är snart kilad. Har man tid att göra det här dagen innan så låt den stå. Nu ska jag ju laga mat här ganska alla minuter. Då måste jag pressa ur lite grann. Liksom. Men viktigt att inte pressa för mycket. Utan för att skulle man göra på allting utan att sila den här, då skulle majonnäsen bli alldeles för lös. För det är så otroligt mycket vätska i örterna. Och vatten vill vi inte ha mycket av när vi gör majonnäs, utan vill vi ha ren olja. Ja, när det här är klart, kyl ner den. Och jag kommer gå på torsken här. Ska blanda upp det med salt, lite olivolja, peppar. Baka den under plastfilm på 100 grader i ugnen så den blir perfekt. Sen kommer vi dra skinnet så här härligt vid servering. Bra tips är nu att spara den här örtmassan vi har fått där. Släng inte den. Vi skulle kunna använda den här rätten, men det blir lite för mycket örtighet och samma sak. Men spara den, använd den i en pasta dagen på eller mixa upp den med pinjenötter, parmesan och gör en låtsaspesto. Spara den, den är supergod. Ja, fisken i ugnen. Oljan börjar bli kall nu, men jag förbereder allting här. Jag har skivat purjolök, jag delar potatis, jag kommer hacka lite persilja här också. Vi gör majonnäsen först så att den är helt klar och sen ska vi egentligen bara då se till att purjolöken blir riktigt mjuk i smöret. Det är det som är själva grejen. Sen ska vi egentligen bara värma alltihopa, smaksätta dem med persilja och citron av lite salt. Sen är det klart. Bunke, blöt trasa, aldrig fel, för lite stabilitet. Äggulor. Sen kommer jag i dijonsenap. Så där, vitvinsvinäger. Så, kommer även dra lite salt direkt här. Tycker det är skönt så det är gjort. Sen är det ju inte bara vispa där. Inga konstigheter alls. Och väldigt viktigt att gå in med olja nu, att vispa försiktigt i början. Sen kan man öka strålen lite snabbare. Men i början, man sätter själva emulsionen. Och vill man ha en lite hårdare majonnäs och inte lika örtigt kan man öka mängden matolja och gå i med lite mer örter. Men jag tycker det är gott. Jag gör inte med någonting att den är lite lös utan det är örtigheten vi är ute efter. Då var maten klar. Lättbakad torsk. Vi har purjolöken som är så här mjukbakade smör med potatis, citron och persilja. Örtmajo. Ja, det här känns fest för mig. Laga den när ni vill, men gärna helgmat. Receptet på det här finns på köken.se. Ha det fint. Hej då!